Jag ser att det här vapnet är liksom större. Det är inte ett gevär, men det är betydligt större än en pistol. Större än vårat, våra tjänstevapen, om man säger så. Polismannen som står åtalad för vållande till annans död säger att han tar ett steg tillbaka, berättar för en kollega vad han sett och larmar. Poliserna står i en mindre tunnel. Plötsligt dyker Erik Torell upp och börjar gå mot dem. Patrullen skriker polis och tar sig från tunneln in på innergården. Erik Torell följer efter höjer vapnet mot polismannens kvinnliga kollega och det är då han skjuter. Så jag skjuter och till slut så backar den här killen eller den här mannen och ramlar till marken. Och jag slutar skjuta och han tappar sitt vapen. Ytterligare en polis har åtalats för att ha skjutit direktorell i ryggen när han inte längre anses utgöra ett hot, enligt åklagaren. Då sträcker han fram armarna, eller armen, rättare sagt. jag kan inte minnas att jag ser det. Som om man riktar ett vapen mot, mot oss, eller någon av mina kollegor. Får man ett skjutvapen riktat mot sig, eller mot att någon riktar det mot någon, då finns det inte någon tid för några varningsskott. Och då ska man inte skjuta några varningsskott. Och därför gör inte jag det heller. En tredje polis står åtalad för brott efter dödsskjutningen. Det är insatsledaren, som misstänks för tjänstefel, för att inte ha styrt insatsen på ett säkert sätt. Bland annat kom Erik Torells pappa fram till insatsledningen och sa att hans son var borta. Då viftades han bort. Poliserna sa att de höll på med ett högprioriterat ärende och att de tyvärr inte kunde vara behjälpliga. Och det här gick bara på några sekunder. Mannen nickade eller sa bara absolut och sen, sen körde vi vidare om han skulle lösa det där på egen hand. Inte förrän Erik Torell hade skjutits ner förstod insatsledaren kopplingen. Jag förstod ju då och insåg nog också då att det var den här pappan som hade stoppat oss initialt på vägen runt. De fick fram signalement på den bortsprungna sonen. Det stämde överens med Erik Torell, som redan var död av sina skador.